Det er en crew her. Det har en vang. Nei, den er en Honda Mod. Det er samme som Longers. Jaha. Men vi sier det ikke om det er vanket. Jo, annars er vanlig. Det er altså Thomas Karlstrøm som har fått det ut. Og her har Anders Kristoffersson lånet Dennis Bergsens bil. Anders Kristoffersson är väl svensk mästare på is. Har du inte fått en färg på bilen av de här också? Var det inte ganska dumt i världen? Jo.